ibland är man sugen på soppa och då får den gärna vara näringsrik och mättande. Och ibland ska det gå fort också. Då är det här receptet utmärkt. Kikärtor innehåller mycket fibrer, vitaminer och mineraler. Och det är lätt att ha en burk hemma i skafferiet och ta fram när det kniper eller när lusten faller på. Jag använder oftast konserverade kikärtor, men man kan givetvis blötlägga torkade ärtor och koka själv. I det här receptet så använder jag också färsk mynta, men det går lika bra att använda den kryddört man tycker bäst om eller har tillgänglig. Färsk eller torkad. Persilja, timjan eller oregano till exempel passar också bra här. Att lägga i ett stekt ägg i en soppskål ökar proteinintaget och det blir gott och krämigt. Det ser också vackert ut. Om jag har paprika hemma så steker jag gärna ägget i en paprikaring för att ge en liten färgklick och lite mer grönsaker. Till soppan så serverar vi gärna ett gott osötat bröd, gjort på rågsurdeg, lite ost och en härlig grönsallad. Till det här så behöver vi en burk kikärtor, en gul lök, fint hackad, 2 stycken vitlöksklyftor, fint hackade, en halv liter vatten, en tärning kyckling eller grönsaksbuljong, saften av en halv citron, en matsked färsk mynta, fint hackad, 4 stycken ägg, en röd paprika, salt och peppar, 4 matskedar olivolja. Skölj kikärtorna noga under rinnande vatten. Fräs lök och vitlök i 2 matskedar olivolja till gyllene i några minuter på medelvärme. Häll i hälften av vattnet och lägg i buljongtärningen. Rör runt och koka upp. Häll i kikärtorna och koka upp. Lägg i myntan eller den ört du har valt och mixa till en slät konsistens. Späd med resten av vattnet och låt småkoka i cirka 5 minuter. Smaka av soppan med salt, peppar och citronsaft. Medan soppan kokar kan man steka sina ägg. Skiva paprikan så att du får 4 stycken ringar. De kan vara cirka 1 cm tjocka. Stek paprikaringarna i resterande olja först på ena sidan i några minuter och vänd dem sedan. Knäck ett ägg i mitten på varje paprikaring och stek ägget. Servera soppan i en skål och lägg ner ett stekt ägg i.